Inslaget presenteras av Aros Måleri. Jesper Jonsson, återigen en sudden vinst. Du avgör idag. Om vi börjar prata om matchen, vad säger du om den? Bra match. Nästan hela vägen. Vi går ju upp till 6-2 kanske. Sen har vi ju ganska mycket lägen, känns som, att göra något till där, när de har en man utvisad. Men istället får de lite momentum och kliver på oss lite och ja, men får utdelning och kommer tillbaka in i matchen. Nej, men det kändes som att det var bra tempo och riktigt slutspelsmatch. Ledning 6-2, så blir det 6-6. Hur starkt är det att liksom komma tillbaka från det? Jättestarkt. Vi vet att vi ska spela hela vägen ut och matchen är 90 plus. Vi vet att vi är bra och att vi kommer att orka hela vägen. Så att det är klart att det är fint att vinna i sadden. Hur upplever du det sista målet? Ja, jag får en bra passning av någon, tror jag. Sen kommer jag mot straffområdet, så Robin ligger lite brett. Spelar ut på honom och han går ner och slår en klubba skridskott tillbaka och öppet mål. Så det var skönt att se att han fick igenom den passningen, så var det bara vänta ut den och rulla in den. Jätteskönt mål såklart. Du väntar den femte och helt avgörande kvartsfinal i Stockholm på torsdag. Hur ska det bli? Jättekul. Vi ska vinna tre matcher i den här serien och vinna två. Så att vi laddade redan och ska åka på vinna på torsdag. Stefan Kruller, det blir seger igen i sadden på hemmaplan. Vad säger du om den här matchen i stort? Nej, men det är otroligt skönt att få avgöra i sadden igen. Riktigt tight match. Men otroligt skönt. Vad säger du om ordinarie tid? Går upp ledning 6-2 där. Hur kändes det där och då? Då kändes det jättebra. Sen släpper vi in på bollar där. Och det är väl lite så det kan sluta i ett slutspel. Det kan gå fort. Men vi gör det riktigt bra. Vi lyckas hålla emot på slutet där. Vi får förlängning och vi avgör. Så att jag tycker det ändå är strångt av oss. När de går upp till 6-6 där, hur är känslan där och då? Och hur orkar ni komma tillbaka? Känslan är väl att det böljer lite fram och tillbaka. De kliver upp och pressar oss lite och får lite utdelning för det. Sen vet vi att de körde ju på rätt bra, så att de orkar inte hur mycket som helst. Och till slut får vi lite långa anfall också och får trycka ner dem lite. Så att, det var väl känslan, ska jag säga. Som sagt, vi pressar ner oss, men vi lyckas vända på det. Återigen en sudden vinst på hemmaplan. Vart det är fredags blir det idag 2-2 i kvartsfinalserien. Nu avgörs allt på torsdag. Hur ska det bli? Nej, men det kan inte bli bättre. Det är ett bra lag vi möter och AIK är de fantastiska spelare. Och det är säkert så här det kommer se ut. Det kommer vara jämnt. Det vet vi om. Vi känner oss starka. Jag tror att tror vi på det så kan det bära hela vägen. Micke Karlsson, 2-2 står det nu i den här kvartsfinalserien. Matchen idag, vad säger du om den? Jag tycker vi har en jäkla bra match liksom, och vi tar ledningen med 6-2 och har bud på något mål till där. Sen kommer de in i matchen och äter kin och 6-6 och det går till sadden igen. Samma gilla läget och kör, och sen det mål det var vi gör på är ju, vi spelar upp varandra på ett väldigt bra sätt liksom, och skön vinst. Det är två timeouter i andra halvlek och sen får ni snacka lite innan förlängningen, innan sadden. Vad är det du säger till grabbarna där? Nej, men i princip samma matchplan vi har haft liksom. Bara trycker på att vara lugn och cool och liksom visa vägen på så vis. Det går ju att stressa upp så också, men att vi tar den andra vägen och vi vet vad vi ska göra. Det är ju det, bara påminna hur vi ska göra olika situationer och sen... Sen killarna har ju ett psyke som de liksom bara kör ju liksom. Så det, vi är verkligen ett lag som står upp för varandra och hjälper varandra i alla lägen. Nu är det matchfritt imorgon och sen väntar en helt avgörande kvartsfinal på torsdag. Hur ska det bli? Nej, men jättekul liksom. Vi har en vinst kvar till semifinal liksom, och ställs på sin spets på torsdag. Så liksom, vi blev valda den här serien och AIK trodde nog att det här skulle bli en lätt resa, och vi är ganska fria och sköna när vi åker upp på torsdag. Liksom, och vi ska åka upp och göra vår grej och ta en seger till. Tack så mycket. Tack.